Kommer ni? Ja, mycket, mycket välkomna. Detta avsnitt, säg hej Haga förresten. Hej, hej. Så, detta avsnitt kom Haga på att vi skulle kunna faktiskt köra på en sak som heter Randomized Car. Där vi kort och gott, bilen blir vad det blir. Hur ska man förklara det här? Du som kan det här bättre. Jag skulle säga så här, att du går in på ditt garage. Ja, för jag är ju en sån som alltid spelar Octane. För om vi går in på garage och så trycker vi Customize Car, så kan du se Wins 21 400 0 0 0 1399, och sen 0 0 och så vidare. Roadhog hade jag 337, men se på tusan. Ja, men det var ju den du började med, tror jag. Ja, just det, det var det då, ja. Men så jag har ju nästan bara kört Octane. Och då kom man på att det skulle vara ganska kul att bara köra det. Vart gjorde det, sa du ens? Jag tycker att du gör så här. Du går in på garage. Ja. Sen trycker du på Create New Preset, den är under Customize Car. Så att du får en helt jävla, ja. Så som jag har. Okay, ja. Och sen bredvid Customize Car så har du en tärning till höger där. Ja. Den tärningen ska vi trycka på tre gånger, bägge två. Så att tre gånger? Alltså, okay. Tre gånger. Ja, det här blir intressant. Så kör vi alltså så, tre gånger, så kör vi en match. Och sen kör vi randomize igen, I guess. Ja. Nästa match. Ja, men då kör vi då. Är du med då? Ett, två, tre, så kör vi ett, två, tre gånger. Jag har redan randomiserat två. Ja, du har redan kört alltså, okej. Okay. Jag kör bara. Okej, en. Oj, okej. Okay. Okej, den där var stabil. Två. Okej. Okay. Och sista tre. Okej. Okay. Jajamän. Jag är så dålig på det här, så jag vet inte ens vilken bil är det här. Det vet jag Sippy. Inte. Sippy, okej. Okay. Jag tror jag aldrig någonsin ens har spelat den här bilen. Så... Okej, okay. Då kör vi då. Och jäkla vad din såg ut. herregud. Jag tror du har lite mer items än vad jag har. Jo, jag har ju köpt alla de här Rocket Passen och grejer. Åh herregud. Men vi kör bara vanlig komp eller? Ja, kör på. Vi kör då, let's go. Börja på DV3, let's go. Yes. Vad börjar du på? Det kan jag inte se nu, men jag tror att jag är D2 Division 2 eller 3, någonting där. Ja, 3 ringer en klocka. Ja, förmodligen. Ja, förmodligen 2-3 på dig och 3-3 på mig. Ja. Men jag tycker att det är ganska schysst, men vi lägger oss, ligger kvar i den här ranken. Så menar, ja. Då spelar vi ändå helt okej. Okay. Att det inte går ner bara. Okej, okay, du har den, jag går höger. Och herregud, det här kommer ju bli konstigt. Det alltså, jag har ju så många timmar med min Octane, så att det här är ju helt sinnessjukt för mig. Men du brukar väl i alla fall köra lite random bilar då och då? Alltså inte jättemånga olika random. Ja, nej, men du brukar ändå byta någon gång. Alltså, ja, det gör jag. Det är ju det som är saken med mig, jag byter ju aldrig bil. Nej, jag måste ju testa bilarna. Jag köper ju alltid, alltså nu för tiden köper jag de nya DLC:erna. Ja. För att se om det är någonting jag tycker om då. Fortfarande kvar. Men ofta så kommer man alltid tillbaka till de här standardbilarna som man har kört. Vilken brukar du köra med mest? Är det Octane eller? Det är ju... Dominus Octane och Batmobilen brukar jag variera mycket på. Nej, vilken dålig. Oj, bra där Haga. Vilken bil fick du då, by the way? Jag kommer inte ihåg vad den hette. Maverick kanske eller någonting sånt. Okej, okay, Maverick, okej, okay, ja. Ja, det är intressant. Jag tyckte det här var ett bra förslag utav dig ändå. Ja. Jag tänkte säga, missar jag den här riktiga Cartman, så jag har lull. Yes, indeed. Oj. Tjenare, mannet. Mannet. Jag vet hur det nu. Ja. Jag är riktiga Haga. Jag lägger vänster. Jag ska bara skriva att du ljuger. Storhetsvansinne. Alltså inåt helvete alltså. Nej, det där var dåligt. Jag skulle inte hoppa. Nej. Han missade, det är lugnt. Nej, jag kommer ha den där. Tjocka. Han chokar ännu en gång. Jag tycker lite synd om honom. Åh. Jag hade ingen boost. Okej. Är lugnt. Kommer det över till dig? Det jag kan tycka är drygast med den här, rätt. Alltså när det blir... Nej.
Det är boosten, för man är ju van med en speciell boost som inte låter eller ja, såhär, jo. Sticker ut. Jag har ganska mycket, låg volym dock på mitt spel, så... Och ja, om det... Om det skulle vara något, by the way, så får ni gärna kommentera det också. Om ni tycker att jag har för låg volym, om ni är jättevana vid att ha mycket högre volym eller whatever. Säg gärna vad ni tycker och tänker. Och som sagt, har ni andra roliga förslag, som det här med att vi randomizar bilar, bra hopp där. Säg gärna till i kommentarsfältet. Mm. Och som vanligt, prenumerera på Haga också. Lägger han i descriptionen mycket där. Du, jag gick upp med dig här. Jag vet inte varför egentligen. Jag brukar inte göra. Jag vet inte vart jag är då. Sådär. Vi får in den. Det där var anledningen varför jag gick med dig. Ja. Än så länge får jag lov att säga att den här bilen känns ändå ganska lik Octane'en. Men om man kollar på den så är den ju ändå... Det är lite grann som en... Vad ska man säga? En rundare Octane. Den är ändå typ samma storlek och så vidare och så vidare. Men den är lite mer rund i formen istället för lite mer kantig som Octane'en är. Oh, det är lugnt. Jag har den där. Upp till dig. Oh, jag har den igen. Det är lugnt. Nej, jag missar den. Jag har bara 24 boost. Jag går ut. Bra. Nollad. Jaha. Vänta, om han fejkade mig där eller om han missade också. Jag är osäker på. Oj! Han höll på att lägga in den. Oh nej. Det är jobbigt. Jag har ingen boost. Det är lugnt. Det är lugnt. Men sagt, den här känns ändå ganska lik. Den som jag brukar. Det egentligen skulle du också passa på att köpa de här Rocket Passen och kanske några DLC så att det kanske blir lite mer... Ja, men alltså, faktiskt, det skulle vara kul. Det skulle jag väl kunna lägga ner några kronor liksom på. Så, utropstecken Switch? Nej, just det, är inte Twitch vi är på längre, fan. Det kunde ha varit. Ja, nog för att jag inte har utropstecken Switch, men ändå. Nej, nej. Det kunde ju också ha varit. Ja. Går väl att lösa, kan. Han är bortputtad, kört. Ta dem här med den där, ja. Mm. Gå upp på den. Jag är hemma. Nej, han får tag i den alltså. Jag puttar bort den här snubben. Inte alls. Jag har den där kanske. Oh. Nej! Åh nej! Den är lugn. Jag puttar bort han också. Det är lugnt. Har du? Japp. Japp. Okej, vad händer där? What? Jag fick shot on gold på den där till och med. Galen. Den har du igen. Ja, lite dålig bara, men... Du hinner först på den där, va? Mm. Nej, han är... Blockar. Du är helt själv nu. Det är lugnt. Bra. Jag chillar bara för den där. Mm. Kommer. Bra. Upp på den, ja. Boost 3-2-1. Nice. På den där, ja. Har du en till, kanske? Nej, jag är uppe. Okej, okay, ja. Jag lägger den rakt på honom, alltså. Really. Det ja, men det är lugnt. Nej, jag missade den där. Den är så viktig! Det är så close, alltså. Oh. Jag var där och lyckas någonting där. Du har det. Yes. Jag kommer vänster. Han är snabb fram med han. Där hinner jag kanske. Nej. Nope. Oh. Ja. Jag har. Ja. Har han en till? Lite hård bara, men... Nej, vilket dåligt skott jag får till! Bara vänd om. Jag puttar bort den. Nollad. Peta! Jag måste ha boost, alltså. Ja, nu snodde jag den där framför näsan. Ja, men det är lugnt. Jag är hemma helt, så. Bra. Ta den där, du. Bra. Han är på den där. Jag går ut på den där. Mm.
Jag försöker hinna hem lite. När det är farligt. Åh, vad han puttar mig. I luften. Bra. Det är en riktigt jämn match alltså. Ja, jag får lov att säga det. Har du? Jag går bara och kör den här rakt mot mål bara. Jag är uppe, kommer in mot mitt. Lite grann. Ja, jag är bara med. Ja, okej. Okay. Ja, men det är runt. Du har den där bra. Ja, jag går upp igen. Mär dig upp. Oh. Ja, jag trodde nästan den där skulle gå rakt mot mål faktiskt. Ja. Uppe på. Ja. Åh, jag vågar inte. Bra. Kom igen nu då. 2 minuter overtime. Kommer bli bara ett game idag typ. Okej, sorry. Åh nej. Ja, du nu. Ja, jag hinner inte hem på den där alltså. Jag passar ju honom, vad gör jag? Ja, det är GG i alla fall. Vad gör jag? Jag får ju världen. Såg du, jag försökte lägga in den i hörnet och få den rakt på taket istället. Ja, det är som det är. Det är som det är, det är lite tråkigt. Okej, men då randomiser vi igen då. Amen. Då randomiser vi igen. Det här blir intressant. Sen, hur gick man in? Garage gick vi in. Och sen preset 2 där. Sen 3 gånger, right? Amen. En. Jag kör en. Två. Två. Och tre. Åh, herregud. Jag var glad att jag inte fick den där bilen. Okej. Okay. Jag fick Twinser i alla fall. Jag fick Venom. Okej. Okay. Ja, det blir intressant. Oj! Det här är ju... Ah, du fick Octane, va? Är inte det Octane? Nej. Det är nästan Octane. Det är Twinser, är det. Jaha. Det är alltså... Jäklar vad lik den var. Okej. Okay. Jag fick äkta svenska färger här, kände jag. Mm. Även fast det inte det där är en svensk flagga, men ändå. Det var... Jag känner mig lite svensk ändå, på något sätt. Ah. Oh. Då kör vi då. Play. I'm Let's man. Go. Det känns som att det är den här serien som gör så att vi rankar ner. När vi bara byter bilar fram och tillbaka. Spelar sämre än någonsin. Ja, men det kan vara lite roligt ändå. Ja, jo, så är det. Jag tyckte ändå att förra gamet var ganska lurren då. Ja. Det var bra, var det? Mm-hmm. Passa på att dricka lite mellan matcherna. Då gör du helt rätt det. Tyckte du såg ganska söt ut där ändå, Haga. Visst är jag det? Du är så jäkla flashig om man jämför med mina. Mina menar blir. Det? Jag får ju lov att köpa alla skins och det som finns bara för det här. Ja. Nej, men du ska köra Rocket Passet sen i alla fall som kommer ut, tycker jag. Ja, men det borde jag göra, faktiskt. Ja. Så att du får lite grejer. Ja. Oh. Du har den där, så ska jag testa en här flip det första jag gör. Som gick helt ok. Inte bra. Det var ingen störande boost den här gången i alla fall, så det är skönt det. Ja. Ja, oh, bra. Ja, men nej! Oh my god! Jag hade den där 100%! Här ser vi Cartmans försöker bara ta en liten lätt save. Åh, oh, jag skickar åt helvete! Jag går höger. Tarsan, vad gör du på skärmen? Och för er som vet så är Tarsan min lilla kissekatt som brukar ställa sig framför när jag just det, så är det. Så. Känns som svängradien på den här är helt annorlunda. Är jag ute och cyklar? Eller är olika bilar inte. Olika svängradier? Det vet jag faktiskt inte om jag ska välja. Vänta, det känns som att den här svänger typ snabbare. Nej, jag vet inte. Så det kanske är all in my head. Än en gång, kommentarsfältet. Let me know. Är det här helt och hållet i mitt huvud? Eller är det faktiskt olika svängradier på dem? Det känns som att den här svänger fortare. I don't know. Du har den. Nej, vet inte. Jag är glad att jag fick den här rackaren i alla fall. Som sagt, den är väldigt lik Octane. Det är samma hitbox i alla fall. Ja. Den där skulle ju vara perfekt för mig. Du har den där, ja.
Nu blir det. Okej. Nej, jag vet inte vad jag håller på med längre. Jag vill bara svänga runt med den här nu. För jag har fått i mitt huvud att det är en annorlunda svängradie. Vilket det säkert inte är. Jag försökte gå för världens dunder. Oh, nej. Svängning där. Japp. Nej. Han är dig upp. Oh, han är där. Jag är hemma helt, så att du vet. Oh, baby, vad det är. Jag bara fortsätter hålla pressen på dem. Oj. Det är lugnt. Kör du? Japp. Jag kommer. Ja. Jarra, den är fin. Nice, pass. Great pass. Det är fegt, my friend. Jag går höger. Jag känner att det är det här körsbäret på huvudet som gör det. Ja, jag har ju nog Jurassic Park hatt av något slag. Men det här är farligt! Oh. Rip! Har du en Jurassic Park hatt? Vad är det som händer? Oh, ja. Den är ju söt där. Gå och lägg höger. Ja. Jag bara skämtar vänster. Oj. Bra. Du kommer finta bort den, är du med eller? Jag vet inte varför, men jag gillar den här bilen om jag ska vara helt ärlig alltså. Än en gång, jag vet om det är, alltså kolla! Oh. Jag säger det, kolla här hur snabbt jag tar den här sväggen. Och bara fixar in den här, kolla! Whoop! Ja, kanske. Alltså, jag vet inte. Jag gillar den här bilen. Jaja, short, du har den. Ny main bil. Det kanske är såhär, ja men typ liksom, är det ny main bil? Eller har jag bara fått för mig det? Det kan ju vara så lätt det här. Det sitter ju mycket i hjärnan trots allt. Ja. Aj. Skickar jag bort dig istället för han? Ja, det är lugnt alltså, det är lugnt. Det är lite tråkigt nu, varenda mål vi har gjort så kommer de tillbaka med ett inom typ 5 sekunder. Ja. Jag tror jag går jag höger. Före honom. Yes. Där har du. Uff. Close one. Nej. Han försökte spränga mig. Åh, oh, vilken dålig pinch. Jag fortsätter på den här, bara lägger den i hörnet här. Mm, gör det. Jag är i mål. Ja. Jag fick bosen också. Går du? Ja, jag så. Åh nej, jag trodde inte du skulle ta den här igen. Jo, men det var ju bra, eller? Jag hade äkta finten på G. Aha. Oj! Det där var ju bättre än en fint. Ja, det där var faktiskt bättre än en fint. Det var precis alltså. Thanks, nice shot. Du har den. Heavy. Han försöker ju spränga mig hela tiden känner jag. Mm. Ganska elakt ändå. Oh, jag trodde jag skulle ta den där. Men okej. Okay. Herre. Bra. Bloop är på krigsstigen känner jag. Ja, verkligen. Som sagt, alltså, jag undrar om det här är min nästa mainbil alltså. Alltså, no joke, jag verkligen gillar den. Jag vet inte varför egentligen. Jag har typ ingen så här speciell anledning varför jag gillar den, skulle jag säga. Oh nej. Ja, den där får nej. Man in. Ja. Jag vet inte varför, men det känns som att jag spelar bättre. Det känns dock som att det sitter i hjärnan. Eller jag går vänster. Jag vet inte, jag är helt mindblown just nu. Ja, det där var ju inte så bra. Bra. Nej! Åh oh, nej. Den där är jobbig. Amdelen. Gå på den där du. Försöker spränga mig. Jäklar vad de är på krigsstigen, ja. Nej. Där har du. Bra. Har du det nästa? Hoppas jag. Nej!
10 sekunder kvar. Kom igen nu då. Ja, det här har vi, Haga, okej? Okay? Jag lägger den ganska långt bak höger, okej? Okay? Yes. Eller så, tvärnit. Där kommer den längst bak höger. Det är dags. Det är dags. Clutch moment! En sekund kvar. En sekund, 5-5. Oh. Vilken match det har varit. Jag tror att du lurade honom. Jag tror jag gjorde det faktiskt. Du har den. Oh. Jag går bara tillbaka i mål på en gång på den här alltså. Ja, bra. Oof, okay. Jag går höger. Amen. Vilken, ja. Nej. Dåligt. Bra, menar jag. Vänta, vänta, vad? Här är overtime på den här också. Det är overtime. Inte länge till! Nej! Åh, herregud! Okej. Okay. Jag gillar det här. Vi är uppe på typ samma längd i inspelning som de andra två hittills inspelningarna. Ja. Eller andra tre. Hur många har vi spelat in nu? Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte om det är... Ja, hur som haver. Vi är fortfarande på samma längd som hela dem på två matcher. Och vi har spelat tre matcher varenda gång. Ja. Bra. Jag går upp på den här och utmanar på en gång. Han är bortputtad. Åh! Oh! Var det där klutch eller? Alltså! Det är lugnt. Kanske? Nej! Jag skulle gå in. Jag kommer, jag kommer. Okej, okay, bra, bra, bra. Han är där alltså. Nej, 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 nej. Not like this. Jag missar den där helt. Jag går ut. Ja. Bra. Boop, tar det lugnt. Jag blir helt svettig här. Ja, jag med. Hands are sweaty, mom's spaghetti och så vidare. Uff, jag hinner igen kanske. Bra, ja det är du, hur drar du som helst nu. Åh. Uff, jag höll på att hoppa in i det. Åh! Där då, alltså, hör den till. Hur många målchanser kan man få på en overtime? Det är min fråga. Ja, oh, nej jag ska inte jinxa någonting, jag ska inte säga någonting. Ja, nu har du redan sagt det, nu är det för sent. Nej, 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 nej. Jag sa att jag inte skulle jinxa eller säga någonting. Ja. Nej. Ja, nu har de bostad av mig. Gärna. Nej. Lull. Okej. Okay. Jag är borta. Jag har ingenting. Jag måste ha boost, känner jag. Ja, fixa det bara. Mm. Vi omgrupperar här bak. Är du uppe på den där? Okej, okay, jag har. Jag tyckte att ditt läge var lite bättre. Ja, ja. Okej. Okay. En till, en till. Japp, kommer ut perfekt till dig. Nej! Nej! Det var perfekt pass. Great got damn pass. Oh my god. Nej, det där whiffade jag. Det där var GG på det där alltså. Ja. Det var GG. Det var... 100% whiff för min sida. Bra där, Hagebubbis. Han har boost, men det är lugnt. Nej, jag trodde du skulle locka upp. Jag var helt hundra på det. Vad händer? Vad händer? Nej. Nej! Nej! Ah, den är tråkig alltså. Oh, den är tråkig alltså. Ah, ja, är som det är. Är det 2 av 2 förlorade? Ja, det är det. Det här med randomiserade bilar kanske inte var den bästa idén. Men nu kör vi då. Sista gamet. En randomize. Nu är jag lite sen ut bara. Oj. Men... vilken fin. 2 randomize. Och sen sista. 2. Okej. Okej, nu kommer min sista då. Är du med? Jag är med. Jag har den här backfire. Den här har ju faktiskt 21 wins med i alla fall. Så kolla, jag har spene på tak och grejer. Oj, jäklar, det hade du. Jag har ju mouse. Ja. Ja. Ja, det var ju bra. Monster Cat Instinct. Ja, men då kör vi då. Har vi rankat ner i frågan? Ja. Jag har gjort det i alla fall. Div 2 är jag nu. Jag är också div 2. Är jag. Ja, det är lugnt. Perfekt. Let's go. Det är som det ska vara. Åh, herregud, vilka dekaler man har som man inte ens vet om egentligen.
Alltså, jag håller ju med dig på sätt och vis. Jag hade ju ingen aning att jag hade någonting utav det här i stort sett. Tänker du med? Nej, det är sant. Ja, jag förstår. Ja, men jag går... Jag känner mig redo för den här. Ja, jag lägger den höger. Ja, men det är helt magnifikt bra. Men jag skulle ändå säga att jag gillade den där förra bilen. Nu kommer jag inte ihåg vad den hette längre. Venom, var det inte den? Var det Venom? Jag tror får kolla tillbaks. Den här blir farlig, va? Den där blir nice. Det var ju kalkulerat alltihopa. Lägger en liten touch. Chilla bakåt lite grann. Låter Hagi Bubbis göra sin sak. Hänger du med? Jag preampar den så hårt så alltså. Jag gör ingenting nästan. Aja. Gå vänster. Yes. Nu vet ju inte jag om vi är dumma egentligen som skippar replays och grejer. Alltså, det tror jag nog inte. Är det någon replay som är värd att se, då skippar man ju inte den liksom. Nej, det är ju sant. Jag tänker bara... Ja, nej men det... Kommentarsfältet sa vi, va? Aha. Kommentarsfältet sa vi. Ja. Det är dags, Aga. Det är dags. Jajamän. Jajamän, jag är med. Ho! Oh! Nej! Och precis såhär, jag lyckades med ett ceiling shot. Och sen att det inte var ett mål på det, det är en annan precis, sak. Precis, det är en annan sak. Jag är liksom nöjd bara jag lyckas med ett. Bara man träffar den liksom. Jag träffade bollen, oh my god! Det räcker för mig. Nu så. Boom! Nej, vad jag ville snor. Vad hade du haft den där? Ping, nej, säger han. Oj! Ännu är den att lämna, såg jag nu. XD. XD. Jaha. Why XD, man? Om det fortsätter så här så kanske det blir bra ju. Där då. Nej, jag trodde han skulle lägga in den på mig. Ja, jag är med igen. Där har vi den. What? Oh, nej! Nej! Jag chockar. Nej, det gjorde det inte. Nja. Älskar commitmenten ändå. Han stannar kvar liksom. Ja, vad tycker du om den här commitmenten då? Oj. Den där var stabil. Vad sa du? Stabilt. Stabilt. Gör det bara. Oh, jäklar. Du får ju tänka dig hur pinsamt det här blir. Jaha, okej. Okay. Om vi inte vinner. Förlorar vi 1v2, då är det bara att lägga ner den där karriären på en gång liksom. Då avinstallerar det till och med. Oj, det där. 100% meningen, Kalle, är det. Nej, så... Nej, det kan vi inte göra, va? Jättetaskigt. Jaha, spränga honom. Ja, det är lite... Men det är kul! Nej! Okej. Okay. Oh, wow! Här snackar du om att inte du ska spränga honom. Ja, och så spränger han mig. Nej! Sen kommer i 2000 blås. Tvärbissa. Ja, oh, det här går. Jag älskar att han kämpar. Där har du. Ja, vad tycker du att det är bra gjort idag? Det är sportmanship ändå. Han kommer ju göra mål, alltså. Det är som en grej. Oj, jag frågar mig inte vad jag gjorde. Alltså nej. Vill du avinstallera så kan du ju säga det. Så kan vi ju köra. Ja. Jag går vänster. Ja, just det, han. Ja.
Där har du den. Ja då. Ja. Då så. Jag tänker fake honom, är du med på den här eller? Gör det. Åh, såg du vilken fake eller? Åh, oh, såg! Åh, oh, nej! Åh, oh, herregud, han är ju jättenära alltså. Fake han igen. Åh, oh, han lämnade, ah, ja. Det är som det här GG well played. Lite tråkigt för oh. honom, men vi får en win! Woohoo! Ja, ja, men sådär, jag tyckte det var lite kul ändå att testa lite olika bilar. Så vi säger ja, ja. Väl GGVP än en gång, glöm inte att gilla videon om ni faktiskt gillade den. Glöm inte att subba på mig, glöm inte att subba på Haga. Description där nere, där hittar ni honom. Och en kul idé från Haga, en liten applåd. Så. Och så sagt, har ni flera roliga idéer, glöm inte att skriva dem. Så kör vi på det. Puss puss! Amen. Puss puss! Hej hej!